Sjuren. Vardagar från 10 till 14. Hur mår ni? Kan vi väl fråga? Ja, jag tycker på omständigheterna helt okej. Jag tycker Sandra att din klänning verkar ha överlevt ganska bra den här natten. Den är liksom helt glittrig och har fortfarande alla paljetter kvar. Men det här, vad var det som hände? Du har inte varit hemma här imellan. Var ska jag börja? Ja, det här är mina jatkot. Här är lite kaffe. Ja. Efterfesten fortsätter här i studion. Det var alltså så igår att i något skede där under kvällen så såg jag Sandra hur en vakt snällt ledde ut dig från festen på Korjaamo. Men i och för sig, du firar ju ordentligt och det är ju det man ska göra. Men vart har du försvunnit efter att du lämnade Korjaamo? Alltså, ja, kiva att veta att jag blev utlängd, för det visste jag inte själv. Ja, jag vaknade i ett rum. Där fanns en tunn madrass och ett hål för sina toabehov i ett hörn. Så jag shit, har du hamnat i Azerbaijan? Ja, putkan. Du hamnade alltså i fylleputkan? Ja. Oh, nej. Vet du alltså, dina grejer, var är de? Det är lite så här att våga jag far dit till Korjaamo och be om det, för jag blev utslängd. Och ja, jag hade ju inga skor, så jag har såna här jättestiliga moon boots. Som passar jättebra med din paljettklänning. Men jag måste säga att du kom in hit och du var helt sådär, vet ni, här är jag, du tar det som en ro och du plockar upp en sak efter en annan och lite så här, aj, här är lappen som visar att jag har varit i putkan. Ja. Du är liksom, du är någonting av en veteran med det här. Det är väl så att i alla fall har jag en jutto att skriva i bloggen. Radio Extrem.